God morgon på er. Jag såg just en grej och jag fattar inte att jag inte sett det tidigare. Men som ni säkert vet så väntar jag på när får vi seasons till Sims 4. Det är mitt på morgonen, jag är trött, men jag var tvungen att göra den här videon nu på en gång. För att jag började titta på videon för Sims Cats and Dogs, eller katter och hundar. Och alltså, ser ni? Här i bakgrunden, vilka röda trän. Ser inte det lite höstigt ut? Jag har mer bevis. Alltså, de här träden, de är bara lite höstiga, men fortfarande lite höstigt här i bakgrunden. Jag tycker liksom att det är en liten höstig känsla. Och även här, det syns inte så bra, men det här trädet, lite grönt, lite orange, liksom, åt det hållet. Sen så har jag ju en känsla av, alltså jag tycker att det känns väldigt höstigt. En höstig känsla i hela videon. Och den här tjejen har ju på sig en hyfsat varm kofta också. Okej, barbent här. Men stövlar. Okej, jag letar bara efter bevis. Återigen, jag tror det är samma löv. Vad jag letar alltså efter hintar om att seasons kommer härnäst. För att det här lär ju bara vara ett träd med sån här löv. Men här också, såna löv. Den här katten tänker på regn. Regn, tänk, alltså det borde hon kunna kasta in utan att ha hela seasons, bara regn. Fatta. Det vore nice. Återigen, här. Och den här bilden insåg jag efter ett tag har en massa hintar, eller den har två hintar till utöver de här löven. Dels att det är äpplen på bordet tror jag att det är. Den skålen finns väl redan. Men det är ändå liksom så här någonting man förknippar med höst. Och sen har du den här kalendern här. Här är den grön kan vi säga. Och att, ja, just en kalender jag känner att det är en hint. Varför har man en kalender om det är samma tid hela tiden? Återigen här lite löv. Men kolla kalendern! Kalender igen. Och här är det helt uppenbart höst på kalendern. Alltså jag vill så ha seasons. Mera bevis. Och just det, och bara det att man kan sätta på kläder på djuren så att inte de ska frysa om det skulle bli vinter. Eller höst åtminstone. Alltså höst, höst, höst. Och ja, hela den här nya kvarteret, eller vad de kallar det. Neighborhoodet, jag vet inte. Det känns väldigt, alltså jag får lite så här Sims 3-vibbar av det här. Men här ser det inte riktigt höstigt ut. Så jag hoppas att vi får årstider snart i Sims 4. Det vore så kul. Kom ihåg att ingenting är omöjligt så länge du kan föreställa dig det. Hejdå!